Hej, jag heter Anseli och jag arbetar för Sjösane. Och i det för att röjna etna vid Rosen. Och en rosa till en fettla som gjord till att fänga fisk och krabba gör vi. Det första man gör, det är att köra agnoj. Till att mäta. Vi brukar makrel här. Så köra vi 4. Och hämta en rosan, hon är snidgiven så är så att fiskar och krabba gör därför inhämtar vi och då det kommer in så luckar det 4 efter så det finner inte ut efter. Och så bintar vi lycka en eka ända om så den inte för upp. Och så ut vid den. Nu ska han så stanna en natt. Så kommer vi veta om när det kommer ju i. Ja, nu har rosnar så steg i natt och så får vi veta om när kameran kommer ju i. Och det är gott att hålla sig inte härst och jag börjar veta av att vi har blivit fast där i terra och steinen. Hicka sutt. Her ser gott ut. Her en fin långa och her. Och en räfffiske. Och en taskekrabb. Så är det att få fisken och i. Det var det värre. En fin långa. En fin taskekrabb i eisne. En sån som är ner, han är en 28 år. Kanske ett lite äldre. Och så är det en räfffisker i eisne. Hästen så ytla fjärden. Långan är helt spit ju igen så han kan ha det ut. Hämtar rosan och lite sönder örvsen hinnar. Hon är en sån påsa. Jag tror det är. Här. 1, 2. 24 taskekrabbar i. Det var skjut ja. Och det är sådär inte att få i år. Taskekrabbe, han är väl nog blivit mer vanligare än han hever förr för. Nu får man han atlastan. Så kan det eisne være å sette roser at det er ingen fanger i, men akne er en. Så det vi gjør nå, vi kastar bare ut alt. Og vi leta det standa 1,8 trett. Ofta da blir fast i båten så færer rosen her litt, og det er bokna da man skreier til. Det var akkurat stå i. Hva er dette? En räfffisker. Och efter en taskrabb. Så rosen kan man bara bodja upp att. Så kan de brukas flera för. Hämta räffisken tagar vi också. Och då det fiskar och så följer man det. Men jag följer sånt här, men så är en krabba, det här är det. Det är 8 taskekrabb. Taskekrabban är väl ombord det, att här måste sägas. Det är kjolt om vi får sån ekvar. Så jag vet större än inne. Jag ser byta öliga fast. Tar äta kräkling och ära käljar och så. Tar knusat av klövern, 8 problem. Här är lite gröna krottar. Gröna krottar är sådana länka pojkar som får helt attor om toktnar. Och det är inte gröna krott, men det kommer gott vara som hetta sin mörka rätt och det kommer vara rej och ljusa rej och brunnlig
och ja, grönlig. Nekva stedene vil det kallet for ulkefil. Nekva tær oppe i det, så ikke. Hva er det her? Det skal jeg mene. Her er skruppa, reffisker og 5 taskekrabber. Ja, omkant det finnes sånne taskekrabber ute for. Det her, den største vi finnes i det. Det er ikke svarter og jauter, men så da det skifter skjell, så gjør det penere ut at. Og et så en hanner, tar han ikke større kløver enn hånder. Her er fisker der. En liten skruppa. Så toskarna som vi inte har finnt i det, tar av livet in i tjäran och blir reier. Ta blir det ofta nämnt för räffisker eller för bergkylta. Och toskar, han kan bliva upp till 2 meter längre och via 5,5 kilo. Nu får jag få långorna som finns i det. Och i akvariet. Här får hon. Långa är en klänvaxen toskafisker som kan bliva 140 centimeter lång och vi är uppe i 23 kilo. En av taskekrabben vi fick i det. Om man kör krappar i så ska man halta hötte upp efter fisk så luften för ur. Alldeles. Alltså borde klaras nära sig. Hecka så inte. Så hade vi där snön och skruppe och här. Ska jag snön släppa i. Och så var det att ha luttla fitta gröna krott.